Välkommen alla till Rock'n'Roll Show. Idag börjar vi med ju pappas hans om du vet. Och vad kommer sen, Kent? Idag, okej, nu har vi sett det. Idag ska vi börja med den varma dagen. Varma dagen. Och sen är det idag ju... Det heter 5900. Är det en sång? 5900, det är ett jättebra tal. Ja. 5900, dansa med så blir du jättesmal. Tillbaka till Kent. Ja, nu har vi sett det där. Och idag får om och du ska lyda sången lyda och lyssla. Om du inte sett får du ingen sån här leksak. Nu börjar vi med den. Och vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Och det heter sången som heter du ska lyda och lyssna. Om du inte vill lyssna på det så ingen sån här. Du ska lyda och lyssna för annars får du ingen sån här. Tillbaka till Kent. Vi har en sak som finns här och idag kan en farfar kan du göra till sol och bilden? Absolut. Okej. Välkommen till solvärlden. Idag börjar vi i det varmt. Där. Längd ut. Vad är där? Det är varmt. Jo, det är varmt. I det där kallt. Nej, det är stormigt. I det där är kallt. Jo, det är kallt. Tillbaka till Kent. Ja. Okej, idag börjar vi. Välkommen till tillbaka. Nej, studiegästen är inte helt nöjd. Vad ska vi göra? Här är studiegästen som inte är riktigt nöjd. Är det en vandal? Vi har en vandal! Call security! Vi har en vandal! En vandal! Vi går snabbt på en reklampaus. Vi kommer just tillbaka. Vänta! Stopp! Nu är han den borta. Vi börjar då till solens gånger. Om du har varmt och kallt och längligt så får du hoppa i vattenpölare. Så nu börjar vi en sången idag. Rain, hoppa i vattenpölen. För det är så trevligt för hästarna och fölen. Tillbaka till Kent. Okej, idag säger vi hej då, men vi säger inte ännu hej då. Imorgon säger vi hej då. Du får slått ett pris som heter, om du får ett vinna, om du vinner slått pris, så får du en sån här pris. Joho! Nu börjar vi där. Och tillbaka igen imorgon. Lycka till! Hoppas du vinner priset. Hej då! Vinka Kent, hej då!